decide the best way forward is to pass the torch to a new generation. That's the best way to unite our nation. You know, there is a time and a place for long years of experience in public life. But there's also a time and a place for new voices, fresh voices, yes, younger voices. And that time and place is now. Ja, Joe Biden har beslutat att hoppa av presidentvalet, Billy McCormack. Ja, hur ska vi tolka Biden här? Säger han att den är för gammal? På ett sätt ja. Jag tror att talet skulle fylla två funktioner idag. Det ena var ju att förklara varför han kliver av kampanjen men inte kliver av presidentposten. Och det andra var ju att kunna få lite grann som en tjänst för honom för att kliva av sändningstid, tala till nationen om sin tid som president och som politiker. Och det andra tycker jag att han klarade bra. Han gjorde liksom en lite så här favoriter i repris kring vad han har gjort under sin tid som president och som politiker. Men vi fick ju aldrig riktigt ett svar, tycker jag. Ett godkänt svar kring varför han kliver av. Hade det varit för att, som man sa, rädda demokratin och att det är yngre generationer som klarar av det bäst. Ja, men det hade han kunnat göra för ett år sedan. Man kunde ha haft en process där man hade ett antal kandidater som skulle kunna tävla mot varandra under en demokratisk process, under vanlig primärvalsrace. Men det fick ju aldrig någon, utan han pushade in i det sista för att, och sa att han skulle vara den som klarade av Trump bäst. Så det är lite ihåligt att han nu kliver av i sista sekunden och säger att nej, det är Kamala Harris som är bäst på att göra det här. Men är det här då hans egna ord egentligen? Nej, men det är ju aldrig. Alltså, det är klart att det som har utmärkt Joe Biden, tror jag, sedan 2008 när han blir vicepresident, är ju att han är väldigt lojal mot chefen. Och i det fallet var det Obama. Jag tror att han behandlades ganska illa av Obama under den tiden. Men han ställde upp på varenda grej som han ombads att göra. Och nu gör han det igen med partibossarna som säger att han ska kliva åt sidan för att de inte kommer att vinna. Och jag tror att det är egentligen det som är den springande punkten här. Vem klarar av att vinna mot Trump, inte vem som är bäst att försvara demokratin. Så det landade kanske lite sådär. Mm. Republikanerna är ju kritiska. De vill ju att Biden ska avgå redan nu. Han är för risig. Vi kan ju ta och kolla på hur det har sett ut tidigare här. And now I want to hand it over to the president of Ukraine, who has as much courage as he has determination. Ladies and gentlemen, President Putin. President Putin, you're going to beat President Putin. President Zelensky, eligible for what I've been able to do with the with the COVID. Excuse me, with dealing with everything we have to do with. Look, if what concerns do you have about Vice President Harris's ability to beat Donald Trump if she were at the top of the ticket? Look, I wouldn't have picked Vice President Trump to be vice president, but I think she was not qualified to be president. I don't think he knows what he said either. Look, we had the safest border in the history of our country. Ja, Joe Biden var ju som sagt i natt tydlig med att han ska vara kvar som president. Först bara, vad tänker du när du ser det här, Billy? Men det är klart att det är väldigt sorgligt, och man kan inte låta bli och tycka väldigt synd om Biden att hans familj framför allt har låtit det här gå så långt. Men makt är ju någonting som kan ju verkligen förgifta, och någonting som kan ju göra det väldigt svårt att fatta bra beslut i slutändan. Men jag tror så här att det vi har sett nu är ju en person som
som har trott sig kanske vara bättre, alltså ha en bättre kognitiv förmåga än han egentligen har. Och hans innersta krets har krympt under hela den sista tiden tills att egentligen bara handlar om hans familj. Och det kan man tycka vad de vill, att man kanske borde ha skyddat honom på ett mycket bättre sätt, och det har pratats väldigt mycket kring det. Men nu är som det är, och jag vet att det har varit ganska många som har ju sagt att du kan inte bara kliva av kampanjen men stanna kvar som president under den här kvarvarande tiden. Och jag vet att det är många republikaner som har sagt att han borde kliva av både. Det tycker jag kan ju vara ganska farligt eftersom, eller för republikanerna, för att om man gör det så gör man Kamala till en historisk figur, det vill säga första kvinnliga presidenten någonsin. Och det gör ju att hon går in som en sittande president in i valet och kan ge henne ganska mycket så här, skjuts in i den här sista spurten. Så det skulle vara en fördel då för demokraterna? Absolut, absolut. Sen tror jag att om republikanerna måste nog ändå säga det här för att annars så skulle de liksom se väldigt... jag tror att de känner sig tvungna att gå ut och säga att han borde också kliva av det. Men innerst inne så tror jag att de inser att precis som det hade varit om han hade fortsatt att kampanja som deras kandidat, att nej, men det hade varit bättre om han stannade kvar. Mm. Vi kan ta och lyssna också på Mike Johnson som är talman i USA. I have a suggestion for the president should be. If everyone acknowledges that he's capable of running a campaign, that's clearly capable of running a country. He has nuclear plans, he has major decisions to make every single hour of every day, and he does not have the faculties to do so now. Biden har ingen förmåga att fatta beslut. Nej, och det är klart att det har varit ganska mycket diskussioner kring vem som egentligen styr landet. Senaste tiden, sen när han blev sjuk förra veckan, tills det här, så han syntes bara en gång när han gick mellan en bil och flygplanet. Och det har rest ganska mycket frågor. Vem är det egentligen som styr detta? Han har också under veckan delegerat ansvaret för en del av sina uppgifter till tjänstepersoner rörande Ukraina och finansieringen av de medlen som ska dit. Ett ganska ovanligt steg att göra. Så det är klart att det är många undrar sig, vem är det egentligen som styr landet? Mm. Den frågan har ju rest ganska mycket på sistone. Finns det någon oro hos amerikaner, eller är det republikanerna som har den här åsikten? Alltså jag har sett, och det är klart att det här är anekdotiskt, men mycket på sociala medier som så här, höger och vänster, som folk som undrar liksom, vad är det som pågår? Hur närvarande är han i de här mötena? Det kommer bli intressant att se. Nu är ju Benjamin Netanyahu, Israels premiärminister, på besök i USA. Kamala Harris medvetet valde att inte vara med under talet igår kväll. Det borde hon ha gjort, för hon är ändå liksom presidenten i senaten, så eller i kongressen, så det borde hon ha varit med. Hon valde att träffa en massa elevkårstjejer istället. Men nu kommer det finnas ett slags fototillfälle i ovalrummet, kan man tänka sig, där han sitter tillsammans med Netanyahu. Och det blir ju ett moment som inte riktigt går, om man tänker på de som sköter Biden, presstalespersoner och sånt. För då plötsligt så är det ju ett ganska sårbart tillfälle för honom inför alla kameror och alltihopa. Kommer han att säga någonting, eller kommer de egentligen bara sitta och ta bilder och sen lämna rummet? Vad tror du? Det senare. Mm. För att det är också svårt för honom, för att vänsterfalangen inom demokraterna just nu är extremt kritisk mot Israel och kriget mellan Israel och Hamas. Och det var vilda protester utifrån Union Station i Washington DC igår, och utifrån hotellet där Netanyahu bor, Watergate Hotel. Det finns ju den här Alexandria Ocasio-Cortez, Rashida Tlaib, andra som har kritiserat honom väldigt hårt från vänstern kring hanteringen av detta. Så jag tror att kunna
att sitta bredvid honom, ta bilder och talar om det här, det är tufft för honom. Mm. För att han måste klara den här balansakten att Israel har under många, många decennier varit en stor en vän till USA och vi har hjälpt honom jättemycket. Men just nu så finns det den här vänsterfalangen som tycker att Israel går för långt i Gaza. Det är tufft. Och varför valde då Kamala Harris att inte träffa Netanyahu? Därför att nu är hon den presumtiva kandidaten och hon vill också kunna blidka vänsterfalangen och kunna säga till dem att nej, men jag gjorde en väldigt stor grej av att inte träffa honom. Och det kan ju också sända en signal ut i landet. Ja, man kanske kan säga till den här vänsterfalangen att så här, titta vad jag gjorde här. Samtidigt så finns ju väldigt många vanliga som inte håller med om detta. Så det är en tuff balansakt för henne. Kan det skada henne? Det kan det absolut göra. Och det är därför det har varit otroligt svårt för Biden också under sin tid som kandidat att hålla ihop den här ganska brokiga skaran av olika falanger och intressen inom partiet. Jag tror att hon kommer nu känna av det där. Mm. Om vi återgår till en eventuell avgång gällande Biden då. Hur sugen tror du Kamala Harris är på att bli president nu? Ja, jag tror att hon inser också att det skulle ju skapa en enorm skjuts för henne under kampanjens liksom spurt där på slutet, eller beroende på när det skulle hända. Det skulle också kunna hända att det blir efter valet, för man ska komma ihåg att det finns ju en period mellan 15 november och 20 januari där man är ju den här riktiga så här lame duck-presidenten. Kommer han att kliva av då? Vad händer i så fall? Förlorar hon men ändå blir presidenten? Det kan bli ganska stökigt, det är med. Men jag tror att i hennes värld, det är klart att det hade varit optimalt om hon kunde bli president, gå in i valet som en sittande president mot Trump. Mm. Det kommer att bli en spännande höst. Mm. Tack så mycket, tack. Billy McCormack, för att du är här och pratar om då bland annat Bidens tal i natt och allt om presidentvalet hittar ni såklart på vår sajt. Tack för att ni tittat.